förmiddag. Välkomna till ännu en film. Jag vet inte riktigt vad den här filmen ska handla om ännu, men jag tänkte jag sätter igång och filmar i alla fall. Och kanske får visa min nya frisyr. Jag är väldigt glad att jag har klippt mig. Idag är det torsdag och jag befinner mig i Grebbestad. Jag befinner mig utanför mina vänners hus som jag har stått nu i 2 dagar. 2 nätter i alla fall. Jag ska ge mig iväg idag mot Göteborg igen. Men idag stormar det inte. Och då tänkte jag passa på att städa lilla fina. För det var länge sedan jag gjorde. Det är någonting jag prioriterar bort hela tiden. Men alltså, dels är det väldigt rörigt här. Massa grejer överallt. Men framförallt är det väldigt smutsigt på golvet. Och nu när det inte stormar och det är rätt fint väder ute, så tänkte jag passa på att slänga ut alla mattor och lådor och allt som har samlat sig på golvet. Och försöka fixa till lilla fina inför resan. Som jag hoppas ska börja någon gång, i alla fall i början på nästa vecka. För nu är jag otroligt resugen. Men det har tagit mig jättemånga dagar att komma tillbaka till livet igen efter mina 4 nätter. När jag jobbade vaken natt. Så att det var värst vilken tid det har tagit. Men nu är jag piggelin igen. Så jag sätter igång och städa. Och så får vi se vad den här filmen kommer handla om. Det kommer nog bli ett och annat här. De här dagarna fram till söndag när jag postar den här. Titta, nu har jag 2 fina husbilsmuggar. Bägge 2 har jag fått utan Nina. Och hon beställer, folk frågar mig, var har du köpt de här muggarna, Annika? Jag har ju fått dem i present utav Nina som bor här i huset. Och hon säger att det dyker upp annonser på Facebook. Och så köper hon där. Så hon visste inte riktigt. Fina är de i alla fall. Jag behöver inte någon terapi. Jag behöver bara min husbil. Och den med alla fina muggar. Så de är jag väldigt glad för. De ska diskas. Jätteskönt att få ett städat, och i videons värld så där så kan man jobba snabbt fram till lördagen. Tack och lov för en varm och skön husbil. Jag har ryggsäck på mig, jag har varit ute och gått nu, iskall om händer, det blåser alldeles kallt. Jag hade tänkt att jag skulle ut och fika och vandra lite. Och ha det skönt här på Eskulsby. Det är jättefint här. Men det blåste småspik eller vad är det? Så nu tar jag av mig och sätter mig och fikar inomhus. Det är skönt att ha en varm och skön lilla fina. Så jag får packa upp min ryggsäck här. Jag hade med mig min kjol som jag tänkte sitta på. Men jag hittade inte lä precis. Och jag har ändå varit och köpt ett vinerbröd. Det är lördag. Tänkte att det är mitt lördagsgodis.
lite attiraljer. Jag har kokat vatten till termosen. Men alltså, det är ju precis lika skönt det här. Nu åkte den ner sig. Eller hur? Tack och lov för lilla fina. Så det får bli fika här. Så kan jag passa på att prata mer också. Även om det blir lite snett här, ser jag. Jag vet inte hur jag ser ut heller. Alltså det är, som jag sa, det är lördag idag. Jag hade nog trott att jag skulle vara närmare och komma iväg på min resa. Men ibland är det som man får det man behöver. Nu visar det sig att mina sommardäck inte var färdiga när jag kom hit ner till Göteborg, eller i de trakterna. Så de, utan sommardäck så kommer jag ju inte iväg. För man får inte köra med dubbdäck nere i södra Europa. Så det var det första. Och när jag väl kom här ner, jag körde ju ifrån Skara i måndags. Då var jag ju vråltrött. Men jag fattar nog inte hur trött jag var egentligen. För jag har ägnat de här dagarna, hela den här veckan, till att jag har besökt med familj och vänner. Och jag har sovit överallt. Så nu har jag sovit vid Gårda brygga. Jag har sovit nere i Fjärås. Jag har sovit i Grebbesta. I natt har jag sovit tidigt på en gata på Hisingen. Och i natt ska jag sova någon annanstans. Först hade jag tänkt att jag ska nog sova här i Äskhult. Äskhultsby. För det var en annan grej också med det här att jag inte har kommit iväg. När jag kom ner till Göteborg så visade det sig att min dotter, som har 45 minuter att köra till sin arbetsplats och är helt beroende av sin bil. Det är väldigt mycket krångligare för henne att åka kommunalt. För hon jobbar på ett boende och obekväma arbetstider och sådär. Prassel, prassel. Ni har sett. Wienerbröd. Så det är jättesvårt för henne. Utan bil. Och så skulle jag hjälpa henne att köpa en bil, sa vi. Men hon var ju tvungen att jobba. Hon kunde inte ta ledigt för att vara ute och köpa bil. Och som så alla andra ställen, likadant på mitt arbete, och jag hör överallt nu, så är folk sjuka. Så hon har blivit inbeordrad och får jobba idag när hon skulle ha varit ledig. För då hade vi tänkt att ägna både fredag eftermiddag och lördag till att titta på bil. Det blev inget med det. Men det jag gör, det är att jag kör henne till jobbet. Och en natt så sov vi över i husbilen. Hon sov här med mig. För då istället för hon sluta sent och börja tidigt. Så då sov vi, hittade vi en fin plats nere vid havet. Och sov 6 minuter från arbetet. Så bra med en husbil, eller hur? Först kände jag att jag blev lite stressad av allt detta. Det, pulsen gick lite högre. Men när jag tänker efter så hade jag nog den där stressen. Det var att jag var i sån... Det var som full fart. Jag har varit sjuk. Alltså 2 gånger här sedan i januari. Det är väldigt ovanligt för mig. Först en riktig förkylning och sen som vad jag tror var corona. Och så hade jag ju det här olyckan med mitt knä. Och sen har jag jobbat jättemycket. Så att jag var helt enkelt slut. Alltså trött. Så jag har verkligen behövt de här veckan. Så att någon makt, vem det nu är, bestämde jag att mina däck skulle bli försenade och min dotter behövde hjälp. För det här har varit så guld värt att få andas och så bara liksom, okej, nu blir det inte som jag hade planerat.
Jag kommer komma iväg tids nog. Jag får väl helt enkelt vara borta lite längre. Eller alltså komma hem till Sverige igen lite senare. Allting ordnar sig. Allting löser sig. Och jag tror att det är supersmart att jag är helt utvilad när jag ger mig iväg. För det är ju rätt. Alltså jag har ju tänkt att bara liksom köra på för att komma ner till våren. Vart vet jag inte. Södra Frankrike, norra Spanien, jag vet, Italien. Alltså jag har inte bestämt mig ännu. För jag tänkte att det får ge sig och det får det göra. Men det kräver ju sin man och kvinna. Kvinna i mitt fall då. Att köra också. Och då är det ju skönt att vara utvilad. Så universum fixade det här åt mig. Att jag fick ta det lite lugnare. Så ibland blir det helt enkelt perfekt. Men när jag äter, jag tänker inte sitta här och äta. Och ha video eller kameran rullande. Men ni kan när jag fikar färdigt här. Så kan ni få följa med på den vandringen. Den korta i blåsten jag gjorde upp till Eskuls by. Jag är alltså i... vad är det någonstans? Norra Halland är det ju definitivt. Inte så jättelångt från Kungsbacka. Varför jag... Det hänger runt i de här trakterna. Det är ju för att min dotter arbetar. Hon arbetar i Åsa. Hon jobbar hela dagen och hela natten. Så jag tänker finnas här runt omkring. Så jag kan plocka upp henne imorgon bitti. Men jag kanske kör närmare Åsa och sover. Det vet jag inte. Men nu ska jag fika. Och så får ni hänga med mig på vandringen. Uppe på Eskuls by. Som är en fantastisk kulturreservat. Och jag kom på en sak till. Jag ska försöka hitta och lägga i kommentaren eller i min beskrivning till den här videon en länk till en podd i P1. Den handlar om Eskuls by och det var jätteintressant att lyssna på den. Det är en vetenskapens historia, heter det. Vetenskapsradions historia. Så jag letar reda på den och länkar den till er så kan ni, som ni, man vill lära sig lite mer om det här området, den här byn som är helt bevarad här uppe och är ett kulturreservat.
en utflykt till Äskhults by är verkligen någonting jag rekommenderar. Kanske mer på våren och sommaren. Alltså, jag läste skyltar där att man kan, de tar ut massa djur och ja, det är kaféet är öppet och då kostar det också pengar. När jag var där så var det ju ingen som tog pengar så att jag bara kunde knalla runt där. Men jag ska absolut återvända när det är varmare och grönare. Innan jag avslutar den här videon så vill jag berätta att jag nu äntligen har fått besked ifrån Mariestads kommun om att vi i och för sig får stå där. Men alltså, de ville att jag skulle söka tillstånd hos polisen för att vi skulle få tända våra eldar. Och det känner jag blev lite too much. Så jag kommer fortsätta att ta i den här frågan. Hoppas att på filmen på onsdag ska jag ge besked var vi kan träffas på Valborg. Men söka polistillstånd, det var lite too much. Det har jag ingen lust att hålla på och greja med. Tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du har en fin vecka framför dig. Håll tummarna för mig att jag får mina sommardäck och att jag kan komma iväg. Så att nästa film kanske är jag på resande fot. Tack för att du har tittat och gillar du mina filmer så blir jag ju superglad för en tumme upp. Att du skriver en kommentar. Att du prenumererar förstås om du inte redan gör det. Det hjälper mig jättemycket. Ha det gott så ses vi snart igen.